Hur väl känner man en annan människa? En son, en mor, en syster. Hur samlar man bilden av sin far när han är död och allt som återstår är fragmentariska minnen av stunder tillsammans eller försök till tolkningar av vad han sa eller kanske sa. Hyllade och prisbelönta författaren Stina Sandberg skriver i Sikt nummer 5 om minnespusslet efter pappa. Kan hennes insikter hjälpa oss andra att pussla ihop minnena av någon som inte är kvar? Det här är Siktpodd med mig, Anders Kraft. Följ oss gärna, like oss, ladda ner EFNs app. Välkommen till Siktpodd, Kristina. Tack så mycket. Får jag börja med att säga att din essä berörde mig. Den vad säger man, nådde fram. Jag hör den här sakliga, lugna tonen. Det griper tag. Det är som stark litteratur. Jag glömmer att det är litteratur. Vad fint. Och så är det något med ämnet också. Jag börjar reflektera över minnena kring mina far- och morföräldrar, kanske mest kring detta efter jag läste det här. När du tänker på din pappa, som det handlar om mycket här. Vilken är den första bilden när du tänker på pappa? Jag tror det är den bilden som faktiskt är med i sen, när han sitter på renspallen vid jordgubbslandet och tänder en cigg. Så det är den som kommer tillbaka? Ja, den kommer tillbaka. Varför gör han det? Ja, men jag tänker att han var ganska lycklig där i trädgårdslandet, eller jordgubbslandet mer specifikt. Och att vi också delade den passionen för att odla. Så det är liksom ett varmt minne. Ja. Beskriv den här bilden, vad är det du ser? Vad är det vi ser då? Han sitter på renspallen. Alltså det är en liten pall i alltså det var gångarna där. Som min farmor hade också. Man kan liksom vända den upp och ner. Då blir det väldigt praktiskt så. Då blir den som man står på knä på en liksom dyna. Så handtag upp sådär. Som man då, när man är över 80 eller liksom 90. Men man ska sitta ner på knä så är det bra. Då kan man liksom komma upp. Och sen kan man ju vända på den då och sätta sig på den som en pall. Eftersom handtagen blir ben. Så pappa var ganska överviktig i slutet av sitt liv. Så att det var väl liksom alltid lite mödosamt också att arbeta sådär i jordgubbslandet. Men jag ser honom liksom, han tålde värme väldigt bra också. Så att en annan bild är när han var hemma hos oss och renoverade och så hade någon handduk på huvudet för att svalka av sig lite. Och det var en sån här värmebölja, men han bara jobbade på liksom. Så, ja. Fina bilder. Från ljusa bilden till mörkret. Han dör i en plötslig hjärtattack 2016. Då städade du ur hans hus i Ångermanland. Och här börjar det här minnesarbetet. Det dyker upp massor av frågor om hans tid i Kongo. Vad fick dig att liksom vilja veta mer om den där tiden? Nej, men jag har haft som en önskan att skriva en roman om, eftersom jag utforskade liksom hemmafrun i trilogin om Maj och liksom har haft mitt fokus på hur vi konstruerar kvinnlighet eller vilka av kvinnors berättelser som vi inte är intresserade av eller inte tycker är så viktiga. Men så tänker jag att den generationens män som pappa tillhörde, det var liksom mycket, eftersom det är före det här liksom när man pratar om känslor eller man får visa sårbarhet, så mycket våld med i skapandet av en manlighet för alla män, tänker jag liksom, att det är, men just den generationen och det är klart att jag visste om att pappa var ingen liksom väldigt machoman sådär, men han hade ändå varit i Kongo. Och han var liksom stolt över det och det var liksom alltid, han berättade bara det som att det var ganska lugnt i Kongo. Men
det var lite svårt att prata med pappa, så man skulle liksom försöka få en bild av vad var konflikten, vad hände. Han var på ett mörker, din pappa. Alltså, du skriver att hans berättelser om hans liv, det han berättade, det var fragmentariskt. Hur var det att växa upp med en pappa som berättade lite ibland, eller inte berättade? Det min pappa kämpade med var väl liksom, jag ska ärligt säga att jag visste kanske inte så jättemycket om hans depressioner och så när jag var liten. Av olika skäl. Men liksom sen så hände det ju saker när jag blev större. Så, där jag såg hur ja, men som han sa själv, han gick in i väggen och det blev liksom jobbigt. Och då, ja, det här pusslet jag lägger, då ser jag ju vad som har hänt mycket tidigare. Det är saker man upptäcker när man är vuxen och förstår en annan vuxen. Ska vi ge lite kontext, som man säger, till det här om svenskarnas närvaro i Kongo? Vad var det där för de som inte vet? Absolut. Det här har tagit mig mycket tid att liksom koka ner, för det är en komplicerad konflikt. Men Kongo, och du får gärna hjälpa mig om du vill. Vi får nog hjälpas åt. Vi hjälps åt. Nej, det var en FN-insats. Det var en FN-insats eftersom Kongo blir fritt från Belgien, som det har varit en belgisk koloni, en av de kanske grymmaste kolonierna i historien. Det har skett otroligt mycket hemska övergrepp mot kongoleserna. Kongo är ett jättestort land, nästan som Västeuropa. Ja. Alltså det är långa avstånd och så. Men en region som heter försvinner det, Katanga och Sydkasai har väldigt mycket mineraler, är väldigt förmöget och rikt. Stort, rikt land under förtryck. Ja, och där Belgien har liksom, men även andra västeuropeiska länder har stora ekonomiska intressen. Men när Kongo då blir fritt och ska bli republiken Kongo, då vill inte Katanga vara med i republiken. Och FN ser risken för att det ska bli ett inbördeskrig, men också kunna eskalera till en större konflikt mellan Sovjet och USA och så. Det är ju liksom i kalla kriget och det så. Var proxykrigens liksom tid. Om inte det är nu så också, så var det verkligen då. Ja, exakt. Och då vill ju FN förhindra det här och försöka få FNs då fredsbevarande insats, då Dag Hammarskjöld var generalsekreterare. Det är liksom att få Katanga att bli en del av republiken Kongo på fredlig väg. Men det blir ju inte riktigt så, utan det är en stor insats, och det är ju många FN-styrkor. Det är ju inte bara svenskar, men det är drygt 6 000 svenskar som kommer ner. Och för de som inte hänger med på sånt här, det var en tid när FN hade en stor roll, en viktig internationell roll. Alltså generalsekreteraren för FN, som FN var en viktig maktfaktor för freden. Precis. Men också satte ihop fredsbevarande styrkor. Soldater som skulle upprätthålla freden, och också hamnade i konflikter. Verkligen. I mer eller mindre omfattande grad, kan man säga det? Ja, det kan man absolut säga. För de som inte har hängt med på det. Ja, och vi kan säga att det är 1960 till 1965 kan man säga. Det rör sig om de här, den här insatsen. Och din pappa åker dit. Vad visste du om din pappas tid som soldat i Kongo? När du var barn? Ja, men jag visste ju om det, för jag hade sett... Han var ju ung när han var där. Ja, han var ung. Han var bara 22. Och det är ju också så här lite chockartat när man tänker, men min dotter fyller 22 nu. Det är ju hon är vuxen, men man tänker ju också, det är ju, de har ju bara just kommit in i vuxenlivet liksom. Det är fortfarande väldigt, väldigt unga människor. Men jag visste ju att han tyckte ju att det hade varit... Det han sa var ju att det var lugnt när han var där, och att han var på Kamina-basen. Så att jag tänkte, men så... Det låter ju i linje med en fredsbevarande insats. Det är liksom...
det händer inte jättemycket. Det ska ju vara lugnt om det fungerar. Ja, precis. Och han pratade också om att han kom väldigt bra överens med kongoleserna. Och liksom, så det var ljusa minnen. Då, inte så här jättemycket att han berättade om kamrater eller sådär. Utan det var, ja. Men sen hittade jag ju brev efter när han hade gått bort som han hade fått när han var i Kongo. Och då förstår jag liksom vad han har skrivit till flickvän och kamrater så att han har ganska långtråkigt, att det händer inte så mycket och sådär. Så det är också en motsägelsefull bild. Ja. För jag börjar ju då samtidigt läsa på om hur det kunde ha sett ut för andra FN-soldater. Och det var ju bitvis allt annat än lugnt. Dramatiskt på väldigt många sätt. Varför börjar du leta efter hur det kunde ha varit? Ja, men det är ju romanförfattaren i mig, tror jag också. Det är det? Ja. Men i grunden ett intresse för att förstå pappa, för att förstå vad var han med om. Han fick ju också, det är ju viktigt att säga, han fick ju ett intyg därifrån som var ett fint intyg, liksom ett positivt, som han var väldigt fäst vid. Mm. Han läste ofta upp ett omdöme efter sin insats. Han läste ofta upp det för mig och visade det och så. Så jag förstod att det var någonting han behövde för att när han resumerade sitt liv, det där gjorde jag bra, det där blev någonting bra. Det höll han fast vid. Hur påverkades din bild av din pappa under tiden du letar i material som inte har direkt med honom att göra, men som handlar om situationer och en tid han fanns i? Nej, men det jag tänkt jättemycket på är ju att han åker ner precis när det värsta har hänt i Kongo. Det blir ju en gisslansituation med FN-soldater då de är 19 stycken som sitter i gisslan. Det går ganska illa för de svenska soldaterna som blev gisslantagna. 3 av dem tar livet av sig eller dör på andra dramatiska sätt. Så alltså det är 44 eller 45 dagar satt de och de hotades till livet och sådär. Men de blev ju fria, men jag tänker det rapporterades det ju om, så jag tänker att han visste om det. Sen hade det varit 2 liksom väpnade konflikter både i september och i december. Och min pappa åker kanske ner i februari. Så att jag tänker att han måste ju ha vetat. Och jag menar, Dag Hammarskjöld omkommer ju också. Så att han åker ju verkligen rätt in i dramatiken. Ja, liksom. Men tänker hur det... Kopplar du det till hur det påverkar honom eller hur han blev? Eller? Jag tycker det är svårt att svara på, men jag kan inte utesluta att han var med om saker eller såg saker som han inte har pratat om. För att det som var sorgligt och det som liksom ju också är en del i det här maskulinitetsbygget och så är ju att de här männen fick ju, när de kom hem, de här pojkarna, man måste faktiskt säga pojkar. Visst fanns det liksom befäl och så som var äldre, men väldigt många pojkar, de fick ju inget krisstöd eller så här posttraumatisk behandling eller så, utan de skulle ju bara, och de fick ju också kritik av media och sådär, eller folk var bara ointresserade, de kunde inte förstå. Nej. Det var så stort liksom. Vi ska inte göra jämförelsen med Vietnam, men kanske man kan göra det här i vårt lite mindre sammanhang då, så var det var inte komma hem som någon hjälte för att du har bevarat freden i Kongo. Nej. Och det var ju också så att för ett antal av de här soldaterna så var det ju verkligen väldigt dramatiska och liksom chockartade upplevelser de var med om. Tänker du på det? Vad tystnaden gör med en människa? Ja, det tänker jag. Tystnaden då som i det här fallet de möttes av? Ja, det tänker jag jättemycket. Du tänker på vad som hände med pappa? Ja, det tänker jag. Och att liksom, där kan jag ju känna en skuld själv. Att inte jag var mer intresserad av att lyssna på honom. Varför det? Ja, men för jag tänker att... Lyssnade du inte när han berättade? Ja, men alltså han berättade ju inte riktigt. Han hade ju inte ord, är ju det. Liksom att ha språk. Alltså om pappa då berättade om det här intyget som jag då kanske hade hört om 10-15 gånger, då blir det ju tjatigt. Men liksom, om jag hade kunnat tänka, ja men nu
Nu frågar jag vidare, jag försöker komma under liksom. Jag försöker förstå varför han pratar om varför det där. pratar han om det och vad hände mer och sådär. Men det är klart, det var ju mina år när barnen var små. Livet bara pågår. Jag tror väldigt många kan känna igen sig. Ja, men jag tror det också. Jag fastnar för en historia som handlar om potatisarna där nere. De odlade där. Det var en stor camp, alltså, som man kan säga det idag. Det är alltså en stor bas. Ja, en jättestor bas. Alltså. Ja. Och din pappa ber sin mor och far att skicka ner mandelpotatis, sättpotatis från Ångermanland till Kaminabasen i Kongo. Ja. Berätta mer om den där. Det är ju den historia jag liksom mest har hört från pappa. Men ta den för alla andra. För den... Nej, men det var ju alltså, nu när jag också har forskat på Kaminabasen, det man måste förstå var att det var en bas som byggdes upp för att den belgiska regeringen skulle kunna fly dit i händelse av ett tredje världskrig. Så den var otrolig, alltså byggd på 40-talet, sent 40-tal, precis efter andra världskriget. Så att den var ju liksom scenfunktionalism, otroligt modern, skulle ju... Liksom allt på området skulle ju försörja den här basen. Och då en egen liten värld. En egen liten värld. Så det fanns ett stort kan vara. Jordbruk liksom, som odlade grönsaker och så. Så och killarna bodde ju ofta i, liksom, i villor ändå, i liksom hus. Det ser inte ut som att det var jätteenkla logement eller sådär, utan ganska bra ändå. Så jag tror att pappa tänkte att liksom, här kan man plöja upp ett potatisland. För det var ganska dålig mat. Alltså det var saknade mandelpotatisen? Ja, de saknade nog. De åt ju den här kongokråkan, alltså fryst höns, som importerades till Kongo. Alltså via FN liksom. Ja, det var kanske ensidig kost. Det var väldigt ensidig kost. Och, så han tänkte nog att det här blir skojigt. Och det kom? Och det kom. Mandelpotatis. Och jag tror att han då hade hjälp av två kongolesiska killar. För det har jag ju hittat fotografier på. Och jag tolkar det som att pappa och de här killarna gräver det här landet. Vad drar du för slutsatser av det där då? Det var ljusstund? Ja, det tror jag att det var. Spelar det någon roll hur det gick med potatisen? Nej, det tror jag inte. Det var ett kul test liksom för honom. För det gick ju inget bra. Det funkar inte med mandelpotatis, sättpotatis från Ångermanland där nere. Det ska vara de ljusa norrländska sommarnätterna. Och svalkan antagligen. Så att det gick inte. Hur har det varit för dig men man gräver i såna här gräver i arkiven, letar efter någonting som ska spegla eller få en att förstå någon som står en nära. Det finns ju risker med det också. Jag tänker släktforskning eller överhuvudtaget om man har en tidigare generation varit inblandad i en del av en makt eller någonting annat, eller i det här fallet någon slags kolonial situation. Jag vill inte förenkla, men hur kände du kring det? Vad kan jag hitta här? Vad pappa varit inblandad i? Fanns det en sån? Hur hanterar du den komponenten? Ja, men det är klart att det är otroligt viktigt och betydelsefullt. Och liksom, jag känner även när jag har skrivit den här essän att jag känner mig väldigt rädd om jag liksom fastnar i vårt liksom svenska perspektiv, men det är ju det som är fokuset i, för jag menar, jag vill verkligen understryka, det var ju kongoleserna som drabbades i den här konflikten, alltså det var ju, och i det de hade drabbats av tidigare också, det var ju liksom en fruktansvärd situation på många sätt. Men var du rädd för om du skulle hitta någonting som pappa var inblandad i? Ja, men alltså som inte var så vackert. Ja, nej, men jag tror att jag förstår vad du tänker på. Det är ju det jag jag har ju redan skrivit om det här, men i mitt liksom letande efter min pappa i de efterforskningarna så hittade jag ju ett kuvert med olika kvinnonamn på ett Telia-kuvert. Och även min mammas namn. Så efter lite funderande förstod jag att det var kvinnor min pappa hade haft relationer med eller egentligen hade haft sex med, tror jag, under sitt liv. Och då stod det Kongo
Det stod inga namn. Så jag tänkte han gick antagligen till prostituerade i Kongo. För det gjorde väldigt, väldigt många soldater. För det var så. Alltså, jag som feminist och allting, det är ju en jobbig grej. Men jag anade det ju redan liksom, när jag satte igång det här skrivandet. Så då har det ju på ett sätt varit ganska skönt för mig att se att men det här kritiserade soldaterna för också, liksom, att de bara åkte, de var lycksökare och de skulle liksom, men de var liksom som sjömän som skulle ut och träffa kvinnor och så här. Så att men hur hanterar du det? Så här, det var en annan tid. Eller där läggs en liten sån här sten på högen av besvikelser kring pappa? Eller, eller är det bara att vi är komplexa? Vi innehåller allt. Jag tror att det är så. Och jag tänker att det finns ju som en liksom apropå det jag har varit inne på med maskulinitetsbygget, så har ju det funnits som en komponent. Och särskilt i sådär enkönade miljöer också. Det trycket och det pressar. Jag kan ju berätta lite om Erik Lindholm som jag skriver om också, som har skrivit dagbok då från sin tid i Kongo och framförallt i Elisabethville. Han var på den svenska basen. Det här är en annan av FN-svenskarna i Kongo. Det är en annan av FN-svenskarna. Men vars dagbok du följer lite grann för att hitta? Ja, för att hitta pappa. Kunde det här vara ett liknande situation? Precis. Kunde det vara liknande grej som pappa gjorde? För han kom också från Västerbotten och var en liksom lite mjuk man, och de är intresserade av jazz och teater. Och min pappa, alltså jag var inte rädd för att upptäcka att pappa var liksom på något sätt en uttalad rasist. Sen tänker jag att vi alla kan vara del av en strukturell rasism som vi inte liksom vill vara del av, men vi är det ändå och så. Hur använder de här dagböckerna? Men då läste jag Erik Lindholms dagbok, och han reagerar ju på rasismen i Elisabethville och så. Inte bland alla, men några soldater, några befäl. Han blir väldigt god vän med en pojke från Baluba-stammen som bor på det här jättestora flyktinglägret som också bildas. 40-50 000 från Baluba-stammen blir liksom svenska soldaterna satta att ta hand om med ganska bristande resurser och sådär. Ja, en väldigt kaotisk situation, men han beskriver det väldigt fint. Men även han träffar ju kvinnor liksom under sin vistelse. Så jag tänker att det var också det var ju en dubbelhet. Ja. Men det är klart att man som dotter finns det ju en otrolig ambivalens inför en sån. Jag tänker också när man söker, för att när jag läser det sen och börjar fundera på saker här, så vad är det? Dels vad man skulle kunna hitta. Men en annan sak som jag tycker är fascinerande är, hur tycker du att det fungerar att använda en annan persons upplevelser och liknande liv för att bygga den här bilden? Det saknas pusselbitar, det är fragmentariskt, det är liksom lite pixlat sådär, minnet av precis. Pappa. Har det fungerat, tycker du? Är det ärligt också, kan man fråga sig, att försöka fylla på bilden av sin pappa genom att titta på hur någon annan liknande person har haft det? Ja, men alltså det jag är fascinerad av det. Ja. Jo, men jag tänker, men det beror ju på vad man har för syn på vilka vi är och hur vi blir. Och jag tänker ju att, som när jag skrev om hemmafrun Maj, så var det ju samma sak där. Även om Maj blir den som liksom bär den här erfarenheten, så har ju jag hundratals berättelser om andra kvinnor som har levt på ett väldigt liknande sätt. Och sen kan ju någon säga, så där var inte min farmor. Eller så. Självklart har vi alltid varit individer. Vi har klarat trycket av andras krav på hur vi ska vara, stå emot. Liksom, man kanske man är väldigt lodad, eller så är man inte det riktigt. Men jag tror vi alla är ganska känsliga för vad tiden kräver av oss. Och därför blir ju då de olika personerna möjliga pusselbitar också för min pappa. Är det romanförfattaren som detektiven där som använder? För så gör väl ni när ni skriver? Ja.
Det här, och det liknar någon, jag tror att det är den här du menar. Nej, men jag har tagit massor, det har jag hört andra författare. Jag tar egenskaper från många olika situationer som inte har inträffat i mitt liv, men som jag har hört om. Och bygger någonting. Men det här bygger du ju här skulle du i så fall bygga den sanna bilden av din pappa. Med den här konstruktionen. Ja, men jag tänker att vad som kanske blir ärligt i sen är ju att jag visar ju att jag gör det. Då kan man ju liksom säga, på ett sätt så tror jag att nästan allt man skriver, och det blir ofta dumt i den här diskussionen om autofiktion och så, att för det är som att vi kan lite lättvindigt tänka att det är sanning, sen är fiktion, det är bara hittepå. Men själva verket så är liksom autofiktion är en konstruktion, det är ett förslag. Man har liksom utelämnat vissa saker, man tar med andra, så det styr berättelsen. Och så blir det också i romanbygg, men ibland kan romanbygget komma åt en sanning ännu starkare, för att man kan använda sig själv också väldigt mycket i det. Det är därför det blir djupt mänskliga berättelser. Ja, och det jag blir så glad på det du sa i början, att du börjar, för jag tycker det är det finaste jag kan få höra som författare, för det är så jag läser själv. När jag börjar berätta min historia i huvudet, när jag läser. Så när du gör det, då tänker jag, men då har jag lyckats med någonting i texten. För det tycker jag, det är det vi har berättelser för, att försöka förstå. Och man kan ju lägga så många berättelser in till varandra, så det är ju inte en enkel sanning, utan det är en del. Det är en pusselbit, kan man säga. Du skriver så mycket man tänker att man ska fråga mer om sen, inom citationstecken. Alltså när det blir tid. Och i den meningen att man ska fråga, man ska prata, man ska ta reda på saker av människor när de är i livet. Jag tror man kan jag känner ju igen det. Alltså många känner väl igen det. Varför blir det ofta ett sen? Ja, men det är ju det du har varit inne på, det här att lite grann kanske kan vara en rädsla att fråga, en rädsla att veta vad man ska få höra. Kan man ta emot det? Alltså, det är ju det när jag vet ju som till exempel min farmor hade ju, det kan ju jag vara ledsen att jag inte frågade mer. Hon hade ju jag kan nästan inte tänka mig något mer traumatiskt, och det här har jag också skrivit kort om, men alltså hon förlorade sin mamma när hon var 8, sin pappa när hon var 11, och sen förlorade de var 15 barn, hon förlorade 12 av sina syskon. Ja, det kan man säga att man har varit med om trauman i livet. Och sen förlorade hon sin yngsta son också när han var 35. Visste du? Jag visste ju vad hon bar på? Ja, men jag visste ju det, men du vet. Jo, men jag visste. Men så länge man är tonåring så kanske man vet intuitivt, men inte vidden av. Alltså, för hon var en sån trygghet för mig. Alltså hon var en så. Jag kände mig väldigt, väldigt nära henne. Men min första roman handlar ju om min mamma lever, men det är ju fiktion. Men den mamman i texten är ju död. Och den romanen läste min farmor och sa att det här handlar mycket om mig. Så att det för jag sa någonting om det kanske inte är en berättelse för dig. Liksom så här, jo, men jag är fortfarande den där 9-åriga flickan också. Så att, ja, men det är klart att jag hade velat fråga henne mycket mer. Vad hände med det? Hur blev det? För där håller jag också på pusslar och försöker få ihop en historia vad som faktiskt skedde. Ja, hela din essä inspirerar ju till att man ska göra det och bara göra det. Bara göra det, inte fundera så mycket på och liksom som det här att spela in, ha det på inspelat och så tar man en stund, man behöver inte sitta, för man tänker ju då, men vi måste ha en hel eftermiddag, vi måste ha en hel kväll. Men ta över fikat liksom. En liten stund. En liten stund, och gärna med fotoalbum är ju bra, för då kommer ju historier och man börjar berätta om de här olika människorna. Och det finns både ljusa och mörka grejer som dyker upp. Om din pappa var här idag, vad hade du velat fråga honom? Jag hade verkligen velat fråga om vad som hände i Kongo, om vad han var med om det var någonting som han inte har berättat. Det skulle jag vilja veta.
Och så skulle jag nog vilja veta hur han själv såg på sina depressioner. Liksom, vad som orsakade dem. Om de, jag är ju också psykolog. Jag menar vissa är mer sårbara för depressioner. Liksom. Det behöver ju inte, som jag också skriver i sen, jag säger inte att det är någon liksom enkelt samband. Men många av de soldaterna som var med om FN-insatsen mådde ju dåligt efteråt. Och jag tänker att det var mycket de inte fick sätta ord på eller bearbeta. Och pappa kanske hade det här lite att han skulle visa att han klarar grejer och att han liksom var... som sagt, han var absolut inte supermacho, men han hade svårt för att sätta ord på det som var kanske ångest och det som var liksom obehagligt i livet. Eller känslor av skam, känslor av mindervärde, alltså sådana saker. Men det är väl svårt för oss alla. Det är väl svårt för oss alla. Ja. Och så tänker jag på, igen kommer bilden tillbaka. Och det är någonting som du beskriver, som du upplevt, som jag bara ser framför mig. Ja. Han sitter på renspallen. Ja, exakt. I jordgubbslandet. Ja. Och det är väl, någonstans är det ju perspektiven. Vi bär ju på saker. Jag känner ibland så att hur mycket känner man egentligen en människa? Ja. Men man känner också, kan känna väldigt starka saker från en liten situation, ett litet ljus. Absolut. Där trivdes han. Ja. Du trivs med det. Ja. Du är hans dotter. Ja. Ni hänger ihop. Ja, absolut. Ja, men och det är ju det som kanske är det här med mandelpotatisarna i Kongo och sen jordgubbarna, odlandet, livet som någonting i kontrast mot dödandet och våldet och det obehagliga som ju liksom också finns. Så finns ju både och. Den här litterära delikatessen vill jag nog kalla den, som en mandelpotatis i så fall. Essän som du skriver, minnespusslet efter pappa i sikt nummer 5. Läsvärt. Jag tycker man ska läsa den flera gånger. Det startar någonting, det händer någonting, men jag gör det. Och jag tror inte jag är unik på något sätt där. Jättefint att ha dig här i Sikt-podd. Tack Kristina. Tack för att jag fick prata med dig. Väldigt fint att få göra det. Och tack för att ni har lyssnat och följt oss idag. Vi har fler avsnitt av Sikt-podd i arkivet. Varierande grad och härliga samtal tycker vi. Gå gärna in där, lyssna och likea. Vi hörs och ses nästa gång. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.